andra halvlek på kamparna. Högryte reducerar till 1-2 och skjut nummer 8, Doja Gambari. Högryte scores to make it 1-2. Goal scored by number 8, Doja Gambari. Thank you.
jäklar vad inte. Vart är han? Helvete då! Thank you.
Det återstår cirka 10 minuter av matchen. Approximately 10 minutes remaining of the game.
spela. Det återstår cirka 5 minuter av den här matchen där Kampala Junior leder med 2-1. Remains 5 minutes of this game. Kampala Junior leads 2-1. Efter den här matchen så går vi in i Gothia Tips Elite Trophy. Då har vi Gävle mot Everton som får se som stora favoriter. Med flera landslagsspelare i truppen och där bland annat den gamla skyttekungen Duncan Ferguson är assisterande tränare. After this game, we have a match in the Gothia Tips Elite Trophy. It's Gävle against Everton, one of the favorites in this tournament with a few international players, both for England, Ireland and Wales. So this could be very interesting to stay and watch this game. Vi måste stanna och se den här. Daniel. De är inte alls redo att vinna den här kampen. De skulle passa bort.
rekord och tajt för. In med bollen. Matchen slutar med seger för Kampala Junior Team 2-1 mot Örgryte. Övriga lag i den här